Jag såg den som tickade uppåt. Ja. Titta, nu är måsen där, du är arg på honom. Titta, måsen attackerar honom. Titta. Nu två för Maria, pappa. Får ni du några papper, pappa? Pappa, jag måste gå. Pappa, vad är det där för bubblor? Inga bubblor, det är såna baggar. Vilka baggar? Fiskljusen är arg på måsarna som attackerar honom hela tiden.